Själva tvättkorgarna är ju superbra att packa i. Vi har 2 sådana. Så vi går fram och tillbaka från tvättkorgarna. Och sen så brukar jag alltid slänga ut den här ute vid buskarna precis det sista. Och så får Patrik gå och lämna den hem i huset. Okej, jag har blivit sämre i min hjärna. Så att jag måste vara beredd med keps, solglasögon och lugn och ro. Öronproppar. Tyvärr. Hej! Välkomna tillbaks till kanalen. Som ni ser här så är vi då framme vid Öckeröarna. Vi har åkt färjan ifrån Lilla Varholmen. Och siktar och faktiskt nu först mot att åka till Hälsö för att se om det finns plats där. Men det är lördag och våra förhoppningar är väl inte så höga. Det brukar vara fullt där ute, men vi chansar ändå och vi tänkte att vi skulle träffa lite gamla kompisar här ute, så vi hoppas att vi får plats. Får vi inte plats får vi helt enkelt tänka om. Men vi kör väl ut, får vi se. Här har vi Öckeröbron. Bron till Öckerö. Om man kör till vänster här framme så kommer man till Kandalen. Där har Patrik haft sommarstuga. Eller rättare sagt hans föräldrar haft sommarstuga. Så han har haft del utav. Nu är det hans bror med familj som äger den. Här kommer vi fram till Öckerö-rondellen. Och Öckeröhamn till höger. Jag tror inte att man kan köra till ställplatsen till Öckeröhamn till högerljus. Man får nog vika av mot höger lite tidigare. Det är så vackert här. Det är så fint. Vi har ju som sagt bott ute på Hälsö. Patrik har bott där i 2,5 och jag har bott där i 1 år. Vi träffades när han bodde där. Jag bodde själv i Västerås och sen flyttade jag ner till honom när han hade byggt färdigt ett hus här ute. Så vi känner till de här vägarna väldigt väl. Här har vi också en ställplats till vänster här. Den såg vi nu när vi åkte förbi att den var rätt så full direkt, så vi passerade den faktiskt. Här förlovar vi oss. Och där är min favoritvik. Här uppe till vänster bodde vi. Och så kommer vi till Hälsö. Det är jättefint här och det finns många fina promenadvägar och vi ska ta cyklarna hit sen. Men nu kollar vi först så att vi får en plats här ute och det ser väldigt, väldigt fullt ut.
tar vi och siktar oss mot nästa hållplats. Eller ställplats. Vad kan det bli då? Vi har en här först här på Öckerö. På andra sidan gattet här. Men första anblicken förut skulle rätt så fullt ut också. Ja, tyvärr. Så vi kan börja titta ner där när vi kör förbi i alla fall. Testar vi Öckerö hamn. Okej, det gick inte heller. Tydligen så får man ha en sån här skylt där det står att servera på, men det kanske är bokade platser här. Det är de bokade. Docksport. Och en snabbkik där inne också. Då. Ja. Och så ringer vi Daniel och frågar om vi får stå vid. Så. Ja, vi testar Hönö-Röd istället. Det ser ut som att det finns en lucka där borta. Men det är mycket bilar på öarna nu. Det var ju en fotbollscup samtidigt, så jag kan tänka mig att det var extra mycket besökare på öarna just den här helgen. Men hit kommer man om man åker rakt fram när man har kört av färjan och kört rakt fram i rondellen, så har man Ica på höger sida. Så fortsätter man bara så kör man höger här. Ja, det står ju några här ute. Det är ju tveksamt om det finns platser där inne. Men vi får kolla. Där är också ett hål. Nu är det ett snabbt. Står det vid 17? 1, 2, 3, 4, 5. Den vid 17 är den som är mot vattnet. Det var den som såg ut som ett hål. Som inte är ett hål. Nummer 8 är det här. Det är nummer där eller? Ja, och det där är nummer 8 står det här i alla fall. 8 kanske säkert. Det finns där framför. Förutom att vi kommer sticka ut en bit. 11. Ta 11 då. Okej. Eller ska vi ta så? Nej, vi kan ta den. Backar in där. Då kommer vi emot hamnen istället, så vi kommer oavsett fel där på den. Ja, då får vi ta 8 i alla fall. Backar in på 8. Jag går ut. Kommer sticka ut nu. Då är vi framme vid Hönö-Röd. Jag trodde ett tag att vi stod vid Hönö-Klova, men det gör vi verkligen inte. Och jag vet precis var Hönö-Klova ligger för att vi har bott här ute. Det var helt fullt på Hälsö ställplats. Trots att man ordnat fler platser där så var det fullständigt fullt. Nu kommer vi ut en lördag, en ren chansning, eftersom vi har varit iväg och hämtat cyklarna. Så tänkte vi chansar. Får vi plats. Och så åkte vi förbi Öckerhamn och där fanns ju ingenting. Men nu landar vi på Hönö-Röd. Precis, man åker liksom av färjan, kör rakt
i rondellen. Så har man ICA på vänster sida och sen kör man höger. Där finns det också en ställplats. Perfekt. Så nu står vi här. Så nu ska vi lasta ur vi ska äta pizza. Och så ska vi lasta ur våra nya cyklar. Och så ska vi åka och hälsa på kompisar. Vi ska cykla järnet. Fy vad roligt med nya cyklar. Och har du en elcykel, har du en vanlig cykel, skriv i kommentaren vad ni har för cyklar. Vi kommer nämligen komma med den här, tjata lite med den här rabattkoden nu en månad. Så att har du inga cyklar så använd våran rabattkupong eller rabattkod till Elcykelkompaniet. Där kan man få 15% rabatt på allting i butiken. Ja, vad skulle jag säga mer? Jo, vad gillar ni för att äta för mat i husbilen? Skriv det också. Skriv en ny kommentar. Vad gillar ni för mat att äta i husbilen? Om ni har specialiteter. Någonting som ni gillar så här extra mycket. Som ni har tänkt så här, det här skulle vi vilja tipsa om. För att det äter vi jämt. Vi ska äta pizza. Och det är ganska vanligt att vi äter pizza för att det är enkelt. Och för att vi har en mikro. Men det här är pizzan rester från igår. Så vi käkar rester. Men det är perfekt för vi bara längtar efter att komma ut med cykeln nu. Så skriv i kommentarerna vad ni gillar. Han susar ju fram. Nu ska vi mot Hästabadet här. Nu blåser det nog lite grann i mikrofonen. Tyvärr så har vi ju tappat sändaren till våra dubbelmikrofoner så att nu är det bara jag som kan prata. Eller Patrik. Jag testar att stänga av bilcykeln nu. Och se vad som händer. Men nu är den på igen.
Så, god morgon. Nu har vi packat ihop här på Hönröd som vi har stått i natt. Och vi har cyklat och sett de här fina platserna som ni har fått se i filmen. Vi är jättenöjda med cyklarna, jätteroligt att lära sig att cykla med de här elcyklarna. Väldigt lätta, väldigt praktiska med de här korgarna och så vidare. Men vi ska visa lite mer om det framöver. Ja, sen vi också. kommer visa mer. Det vi också vill bara säga, vi är inbitna mumlare, både jag och Patrik. Så vi har text från och med nu och från några filmer tillbaka så textar vi alla våra filmer. Så om du inte aktiverar textning så gör du det genom att trycka på CC, tror jag. Det är en liten knapp precis under rutan. Någonstans där aktiverar du textning så du ser så du får text. Annars kommentera gärna vad ni har för erfarenheter av Öckerö, erfarenheter av elcyklar, vad ni tycker om att laga för mat i husbilen och om ni har några favoritutsikter från till exempel Öckeröön eller någon annanstans. Kommentera gärna och gilla om ni gillar filmen. Så ses vi nästa gång. Det gör vi. Ha det gott där ute. Bra. Hej då! Hej då!